Då säger vi mycket välkommen till Centerpartiets partiledare Annie Lööf. Hallå Annie, kul att ha dig här. Tack så mycket. Du var precis inne på stora scenen där och mötte ett antal tusen sparare. Hur var det, tycker du? Tyckte det var jättebra. Jag blev så förvånad när jag kom in och det var så mycket folk faktiskt. Mm. Men det var ett bra samtal med Eva. Är det en stor del av ditt arbete att åka runt och träffa människor så här i verkligheten så att säga? Ja, alltså själv befinner jag mig aldrig i verkligheten. Du gör det mest på kansliet och trycker, eller hur? Nej, men faktum är att jag är ute och reser rätt mycket. Så de senaste veckorna har jag varit i Karlstad och i Eskilstuna i Strängnäs. Igår var jag i Bodil. Karlstad, min hemstad. Eskilstuna, min hemstad. Alltså, ja. Men det var, det var så vi planerade det. Ja, det var... Igår var jag faktiskt både i Linköping och Norrköping. Ja. Så att jag är ute och reser väldigt mycket. Och då, både för träffa företagare, vara på skolor och träffa elever, men också att vara på såna här en del konferenser som äger rum så att man kan grilla mig. Idag var det sparande. Mm. Igår var det miljöteknik, förra veckan var det kultur, så att exakt, en otroligt man får vara bred. Ja. Nu är det ju valår och du är en av Sveriges mest påpassade politiker. Alla dagar är förstås olika, men hur ser en typisk arbetsdag ut för dig? När går du upp på morgonen och hur går det till? Ja, jag går upp 5:45 på varje morgon och det gör jag för att jag ska hinna duscha och fixa mig innan min dotter vaknar runt 6:30. Och sen är det ju det här fantastiskt härliga där man ska klä på henne och äta med henne innan man ska iväg till förskolan vid 7:30. Så att så ser min morgon ut. Innan Esther, min dotter, kom till världen, då läste jag ju tidningarna vid den tiden. Så jag går inte upp tidigare nu, men jag gör annat på morgonen. Nu får jag läsa tidningarna innan jag går och lägger mig på kvällarna istället. Du är inte som oss andra som vaknar på morgonen första gången jag kollar mobilen och så ligger man där och försöker sakta vakna. Nej, jag försöker sova så länge som möjligt och sen hoppar jag upp och ställer mig i iskall dusch. Men är det så att dina dagar alltid är så där välplanerade från morgon till kväll, eller finns det luckor där man kan stanna upp och reflektera lite grann? Ja, men det är klart det gör. Det finns ju vissa luckor för att det är ganska viktigt för att klara ett väldigt högt tempo. Och framförallt också om man är ledare och chef så är det viktigt att kunna ha, det kommer alltid oförutsedda saker. Det är också viktigt att hinna tänka långsiktigt och stora tankar emellanåt. Så att jag har också faktiskt inbokade sådana tillfällen där man har möjlighet att läsa in, att fundera. Nu efter här så har jag 2 timmar där jag ska sitta och planera lite mer långsiktigt. Mm. Så att jag tror att man måste boka in det tyvärr i min kalender för att hinna med det. Men det är viktigt. Mm. Okej, Annie, du pratade sparande frågor ute på stora scenen med Eva förut, så det ska vi inte täcka så jättemycket här. Men om du får säga, vilken tycker du är valets viktigaste sparfråga? Alltså i sparandekontexten, är det då skatt på sparande, flytträtt, pension, avdrag för privat pensionssparande? Vad skulle du säga? Nej, men jag tycker faktiskt att det handlar om att fortsätta sänka inkomstskatten. För genom att sänka inkomstskatten så får människor, även de med låga och medelinkomster, mer pengar över plånboken som möjliggör för människor att faktiskt kunna lägga undan en och annan slant. Det tycker jag är en av de viktigare reformerna för ökat sparande. Och en grej som är aktuellt sparande på sista tid är ju, eller sparande och sparande, spekulation i bitcoin och andra kryptovalutor. Har du någon åsikt där eller någon reflektion hur man som privatperson eller sparare ska förhålla sig till det här? Nej, men jag avstår nog i att ge någon rekommendation där. Men, ja, för det finns många andra som kan göra det. Men jag tycker faktiskt att det är ju någonting som har vuxit fram de senaste åren som är tecken på både kreativitet och innovationskraft, får man väl ändå säga. Och en del av digitaliseringen. Sen är det ju viktigt att det ska vara långsiktighet och stabilitet som formar det också. För att det finns ju oerhört mycket risk såklart. Det finns det ju inom all form av sparande, hög eller låg risk. Men det är också viktigt att inte göra allt för mycket överilade saker, utan att man har, tycker jag, kontroll över sitt sparande och sitt, i det här fallet, handlande. Jag tycker att vi istället hoppar till sociala media. Oavsett vad man tycker om er politik så är ni något av en föregångare bland partiledare på att använda just sociala medier. 107 000 följare på Twitter sist jag kollat, mellan 30 och 40 på Facebook och Instagram. Är det här viktiga verktyg för dig? Det är jätteviktiga verktyg. Idag har jag både kört Facebook Live-sändning och Instagram Live. Och jag gör det för att jag vill att de som följer mig ska komma närmare mig i min vardag. Dels får de ju reda på det de ser genom vanlig media, det vill säga vilka debattartiklar jag skriver och när jag är uppe i talarstolen. Men jag vill att de ska kunna ställa frågor direkt till mig, och det är därför som jag hanterar mina sociala medier helt själv. Så jag svarar på de frågor som kommer in, och jag tror att många är ganska överraskade över att det är så pass transparent. Men autenticiteten eller äktheten i det blir ju också att om jag väljer att ha en vecka semester eller ledigt någon gång, ja, då uppdateras heller inte mina sociala medier för att
Det är just jag som hanterar dem. Men en naturlig följdfråga blir förstås, vem följer du själv då på sociala medier? Och jag följer många. Dels följer jag ju mina kollegor, man måste ju ha koll på konkurrenterna. Men sen följer jag både, jag följer till exempel både Kristina Saliba och Camilla Läckberg. Jag följer många entreprenörer och företagare. Jag följer många poddar. Just för att för mig handlar det om att dels följa det jag är intresserad av, men se vad som är på gång på andra plattformar för att på det sättet inspireras i min egen politik. Men om vi tittar på de här kanalerna då, vad är strategin bakom kanalerna? Tar du liksom fram olika innehåll för olika kanaler, olika målgrupper, eller är det mer bara en naturlig outlet? Det är både och, ska jag säga. Dels, det är klart att allting är ju äkta och naturligt eftersom det är jag som själv producerar det och lägger upp det, men det är klart att jag tänker mer på att min Facebook har ett andra användare än de som på Instagram. De flesta som följer mig på Instagram är kvinnor i mellan 20 och 40 år ungefär. Och där ser man när jag lägger upp mitt engagemang för utsatta kvinnor och barn i MeToo till exempel, så är det oerhört stort genomslag och man får många frågor och liknande. Så att det är klart att jag ibland kan välja forum i vilken fråga jag går ut i, men det är allting jag går ut i har jag ju ett brinnande engagemang för. Men du, vad tycker du egentligen om en kanal som Twitter? Det snackas så mycket om troll och svansar, oh, och påklistrade etiketter och sådana saker. Gillar du Twitter? Ja, man ska säga, jag tycker faktiskt bättre om Instagram och Facebook. Ja. Jag var ju den första riksdagsledamoten på Twitter 2008, ja, när jag gick med den julhelg, och har alltid varit väldigt aktiv på Twitter och liksom flera gånger om dagen, och också inne och har en liten dialog. Ja. Men sista åren har ju de här nättrollen verkligen förpestat tillvaron. Jag tycker det är synd, för det tar bort den här glädjen som fanns på Twitter innan, där man kunde ha normala och resonera samtal. Och tyvärr är det ju så att när de här väldigt hatiska kommentarerna kommer upp, för det är extremt hatiskt tonläge, det gör ju att man inte ser alla de så där vanliga människor, riktiga människor, för många av dem är ju såna här, det är ju inga människor bakom kontorna så att säga. Men det gör ju att man inte får den dialogen med vanligt folk som jag tyckte man fick innan på Twitter. Men jag är fortfarande aktiv där, och jag tänker att jag ska inte ge mig. Nej, utan fortsätta vara aktiv. Du, från sociala medier till vanliga media, hur är din relation i största allmänhet till media? Gillar du att möta journalister? Absolut. Det är en väldigt naturlig del av min vardag. Jag träffar journalister hela tiden, och de gör ju ett viktigt arbete. Dels är att granska oss såklart, men det är också en viktig kanal för oss att få ut vår politik. Inte minst nu inför ett valår så är det ju ofta genom de traditionella medierna som vi både kan föra ut vad vi driver för frågor i valet, och där vi får möjligheten att också ha debatter mellan mig och en annan partiledarkollega till exempel. Men du var inne på det förut, det är en ganska bred spänning på frågorna. Det kan vara så här detaljer i socialförsäkringssystemet, så är det en motorväg runt Stockholm kanske, så är det Israel-Palestina-frågan. Men bara idag till exempel så började jag morgonen att träffa Israels ambassadör och pratade om konflikten i Mellanöstern. Sen gick jag till Cancerfonden och pratade om forskning på svensk cancersjukvård. Jag träffade Dagens Nyheter. Och sedan har jag debatterat med statsministern om vårdkö här i riksdagen innan jag kom hit och pratade om sparande. Så att bara idag har jag ju spänt över ganska mycket från A till Ö. Och det är också det som är tjusningen i mitt uppdrag. Att kunna ha möjligheten att dels få träffa så många spännande människor, men också få röra mig inom så många olika politiska områden. Mm. Det känns som man måste bli fruktansvärt allmänbildad. Blir man bra på frågesportspel? Ja. Vem vinner där hemma? Jag spelade faktiskt TP i helgen, och det gick rätt bra ändå. Vilken TP-kategori tycker du roligast? Geografi tycker jag är roligast. Den blåa. Den blåa pluppen går till Annie igen. Du, en lite mer allvarlig fråga. Vad säger du om det här med fake news? Stor diskussion. Är det någonting som alltid har funnits, men det har blivit mer uppmärksamma, tycker du, den sista tiden? Ja, men det tror jag. Alltså, fake news har ju funnits i olika varianter genom alla tider. Ja. Men det som är så farligt nu, det är att ledande företrädare, politiska företrädare, har börjat använda fake news. Alltså, den mest kända är väl Donald Trump till exempel. Han till och med försöker övertyga om att han hade fler personer som tittade på hans installation än vad Barack Obama hade, trots att
bilderna var ganska uppenbara. Och det där är ju viktigt. Nu ser vi ju den här kommande valrörelsen i Sverige förmodligen mycket av desinformation som också en form av fake news. Mm. Där andra länder kommer att försöka gå in och påverka svensk valkampanj som de har gjort i Frankrike och också USA till exempel. Ja, det är ju jätteallvarligt. Vi kan snacka om Ryssland påverkan i USA. Jag tror vi kan få den debatten här också i Sverige. Som... Ja, absolut. Och vi har väl redan sett den desinformationen där man har hängt ut både utrikesministern och försvarsministern i falska sammanhang och vad de har sagt och inte har sagt. Där man har cirkulerat artiklar som ser väldigt äkta ut men som är falska helt enkelt. Mm. Så att här handlar det ju om att politiken men också allmänheten vaccineras lite. Att man övar upp sin källkritiska ådra, att man inte tar allting för givet utan att man faktiskt sansar sig, läser detta. Är det här rimligt innan man liksom går på och kritiserar? Mm. Du, svensk media, hur tycker du att de sköter sig i den här fake news-debatten? Är de objektiva eller kan de vara subjektiva och vinkla nyheter i linje med deras politiska färg och agenda, tycker du? Jag tycker om man jämför med många andra länder så har vi en väldigt bra mediekår i Sverige som är seriösa, noggranna och väldigt duktiga. Men det är klart att det finns politisk färgning på vissa saker. Vi har ju ledarsidor till exempel. Det är ju deras arbetsuppgift att just göra vinklade deras saker. Deras positioner har flyttats fram och de har blivit lite mer hjältar nu för tiden, eller hur, än vad de var tidigare? Ja, men deras uppgift handlar ju om att lägga ett subjektivt raster och deras åsikter på olika skeenden. Så det är ju helt naturligt. Men där är det ju viktigt att vi säkerställer att den mediebevakning som sker att den är så neutral som möjligt, så man säger, så att de som följer media får en så allsidig bild. Det bara går. Utmärkt. Du, nu ska vi runda av det här samtalet. Du fick en liten vänlig quiz där ute på stora scenen förut. Och nu ska vi faktiskt runda av med att du får göra två val här. Aha. Innan du lämnar oss. Och nu är det så här att det har varit riksdagsval och Alliansen sopade hem segern. Här kommer Ulf Kristersson och säger så här. Alla ministerposter är tillsatta, Annie, men det finns två kvar. Och det är de här faktiskt. Utrikesminister och näringsminister. Det här har du redan varit, men nu är det bara att välja här. Utrikesminister och näringsminister. Nej, men då skulle jag välja näringsminister. Det är ju fantastiskt uppdrag. Mm. Ja, och dessutom så är jag ju partiledare, så att vara utrikesminister kräver att man reser runt i världen. Det gör man även som näringsminister del, men då har man också möjlighet att resa runt i Sverige och det tycker jag är viktigt. Näringsminister alltså. Och sen, din partiledarkarriär kommer oundvikligen ta slut en dag, liksom alla andra karriärer. Vilken inriktning blir det då? Blir det näringsliv eller blir det politik? Ja, men... Kan vi säga lite så här vidare bemärkelse? Det kan vara lite FN här och transportstyrelsen kanske eller någonting här. Vi lägger det här. Men... Ja, men jag känner nog att jag har gjort mina år i politiken i så fall, så då blir det nog näringslivet. Utmärkt. Stort tack för att du kom hit, Annie, och lycka till i en stundande intensiv valrörelse. Tack så mycket. Kul att vara här. Tack.